Just det. Vill du ha den i fickan eller ska du inte röra den? Jag rör mig inte, men jag ska bara pressa. Jag ska bara presentera nu. Det tar en minut. Så frågar ni om jag behöver den här för det. Nej. Jag tror att det är bättre att den ligger här. Ja. Precis, nu tar jag alla på sitt sätt. Välkomna tillbaka allesammans. Hoppas att ni alla fått kaffe och te och macka till livs. Som sagt, välkomna tillbaka allesammans. Alla dessa rapporter som kommer, som handlar om integration. Är vi verkligen så bra eller så dåliga på integration i Sverige? Vad ska man tro? Och vad är det som lyckas eller inte? Joakim Palme och Christoph Tammas kommer att fortsätta att berätta om rapporten Integrationspolitik och arbetsmarknad. Varsågoda. Tack så mycket. Nu hörs jag. Ja. Perfekt. Det är både ljud och bild. Vi har plågat er med massa tabeller ur diagram under det första passet. Nu kommer pass två. Det blir ännu mer. Får se hur länge ni står ut med att bli matade med siffror. Men om man ska på något sätt komma närmare svaren på de här frågorna om hur pass bra eller dåliga vi är integration, då krävs det faktiskt en hel del statistik och fakta. Och inte bara om utvecklingen i Sverige utan också utvecklingen i andra länder. Och vi ska fortsätta lite på det här temat att jag tar... det lite bredare europeiska eller internationella perspektivet och Christoph ska borra sig ner lite mer i den svenska myllan eller verkligheten i alla fall så som den framstår i statistiken. Och när man tittar internationellt så är ju den här europeiska eller internationella samarbetsorganisationen OECD, nämligen oljekonsumenternas samarbetsorganisation, faktiskt en väldigt bra källa för att hitta statistik om många samhällsförhållanden också när det gäller situationen för migrationsrelaterade frågor. Och jag har hämtat lite siffror här från en rapport som lämpligen heter då Indicators of Immigrant Integration 2005. Och det är ett samarbete dessutom med EU-kommissionen som lett fram till den här rapporteringen. Den här meningen har jag liksom kämpat med att tolka. Här står det nämligen att integrationsutmaningen ökar inte med andelen invandrade befolkningen. Och det är klart att på något sätt så måste du öka utmaningen om det blir fler migranter. Men
det verkar inte bli svårare att lyckas bara för att man har en hög andel migranter i befolkningen. Det är det som det här vill säga. Man kan väl också konstatera att egentligen så blir utmaningen när det gäller att främja det här med människors lika villkor större, därför att migrantbefolkningen, migrantpopulationen är i sig så heterogen, så olika sammansatt när det gäller utbildningsbakgrund, språkkunskaper och så vidare. Så att, och det avspelas bland annat i att inkomst och ojämlikheten inom den här gruppen är större än i befolkningen i övrigt. Och det är inte bara något som gäller Sverige, utan det gäller övriga västvärlden också. Nu vill jag säga någonting, men kanske var meningen det. Ja, i alla fall, ungefär 2/3 av den utrikesfödda befolkningen är i jobb i västvärlden. Något lägre än i den europeiska unionen än i övriga västvärlden. Och sen kan man då konstatera att de som kommer utifrån den europeiska unionen har lägre sysselsättning än de som är interna EU-migranter. Vi kan mata på med lite uppgifter. Och det har att göra med att det är klart att i den här migrantpopulationen finns det de som har hög utbildning och de som har väldigt låg utbildning. Och det är inte alltid lätt för de som har hög utbildning att få jobb som motsvarar utbildningskvalifikationerna. Det är i för sig inte någonting som är unikt för den utrikesfödda befolkningen. I Sverige har vi kunnat se också tendenser till att de som har högre utbildning också bland de sverigefödda hamnar på liksom fel plats på arbetsmarknaden. Så det är inte ett unikt fenomen, men det är ett allvarligare problem för de som är utrikesfödda. Man kan också säga att när man då hamnar på arbetsmarknaden, så i det här internationella perspektivet, så får man en ganska stor andel som har så låga inkomster att man inte kommer över de fattigdomsgränser som man har bestämt sig för ska gälla inom Europeiska unionen. Så att många har så pass låga löner att även om de jobbar heltid så kommer de inte över. Kan man säga att i Sverige, om man jobbar heltid, även med de lägsta lönerna på arbetsmarknaden, så kommer man upp över fattigdomsgränserna. Så det här med fattigdom är i huvudsak någonting som handlar om de som inte är förankrade på arbetsmarknaden i Sverige. Och på det sättet så skiljer sig den svenska arbetsmarknaden faktiskt från övriga Europa på ett väsentligt sätt. Just det, och det är klart att låga inkomster leder också till att man bor sämre och trängre. Arbetslöshet. De här siffrorna visar hur det ser ut för kvinnliga delen av befolkningen, 20-64 år. Och i Sverige så ser vi att den gula stapeln, det är de inrikesfödda, sverigefödda. Och de blåa stapeln är då de som är födda utanför landets gränser. Och som ni ser är det en väldigt stor skillnad mellan om man är utrikesfödd och om man är inrikesfödd. Men det här handlar ändå om de som söker jobb. Så att här är ett jobbsökande som ligger bakom. Vi kan titta på också bland de som faktiskt har jobb, så är det här med deltidsarbete någonting som kan vara ett problem, det kan vara en möjlighet. De här graferna visar deltidsarbetets utveckling för 3 olika grupper. De som är födda i Sverige, de som är födda inom den europeiska unionen och de som är födda utanför den europeiska unionens gränser. Och utvecklingen över tid här pekar på att vi har en ökning av deltidsarbetet faktiskt i alla grupper. Men vi har att deltidsarbetet ligger på en väsentligen lägre nivå för de sverigefödda. Så vi har mer av heltidsarbetande bland de sverigefödda. Skillnaden har alltså ökat över tid. Det här är då också en siffra som då visar hur de här ser ut i olika europeiska länder. Och här finns det liksom
en ganska stor variation som ni ser. Både i förekomsten av deltidsarbete och sen hur det skiljer sig mellan olika grupper. Man kan konstatera att Nederländerna då i en arbetsmarknad för kvinnorna inte minst domineras av ett deltidsarbete. Så det är mycket viktigare. I andra länder så spelar deltidsarbetet en mycket mindre roll. Det som då är viktigt att ta som utgångspunkt för en diskussion om vi är framgångsrika eller inte, det är ju att vi ofta vill jämföra den utrikesfödda befolkningen med de som är infödda. Och när man tittar på hur sysselsättningsnivån ser ut i Europa så kan vi konstatera att norra Europa, de nordiska länderna, med en undantag av Finland, har väsentligen högre sysselsättningsnivåer än de södra, länderna i södra Europa. Och det handlar om att totalt sett har vi sysselsättningsnivåer som ligger över 80% av de arbetsföra befolkningen i Sverige. Och det är egentligen ingen riktigt som matchar förutom då i Schweiz. Här, va? Om man tittar separat för kvinnor, och här är gränserna satt något annorlunda, då ligger det på att man ska vara över 72% för att komma i den här mörkblå kategorin, så att säga. Så ser vi samma nord-syd-skillnader, men där Sverige återigen då är bland de som har högst sysselsättning bland kvinnor. Så det här när vi ska jämföra oss med andra länder, och när vi ska då titta på det här gapet i sysselsättning mellan utrikesfödda befolkningen och den infödda befolkningen, så är det här som är så att säga målet. Och det är klart att om vi tar ambitionen med det här med lika möjligheter på riktigt allvar, då är ju det här som vi ska ha som målsättning, att möjligheterna ska vara lika för människor oavsett var man kommer ifrån. Men det är så att säga en hög ambitionsnivå, ribban ligger högt för vårt integrationsarbete om vi ska nå upp till de här nivåerna. Man kan också konstatera att här finns det en stora möjligheter, inte minst därför att ni såg att då arbetslöshetssysselsättning bland utrikesfödda kvinnor är särskilt låg. Och här finns det liksom ett potential att förena egentligen jämställdhetsarbete med arbete som kan ge då en bra ekonomi också i migrationspolitiken. Inte för att det finns ju andra mål för migrationspolitiken, att ge människor som är på flyktskydd. Men att det gör ju inte att man inte kan ha ambitioner att också göra det ekonomiskt, så att säga, lönsamt med migrationspolitiken. Med dessa ord så skulle jag vilja återigen då lämna över till Christoph som ska gå in på de konkreta utvecklingen och lite mer i detalj hur det ser ut i Sverige. Och han ska dessutom få inte bara den här pekaren utan den extra mikrofonen som ska göra att det här kan sändas i stereo sen. Tack så mycket. Då hör ni mitt föredrag två gånger, men samtidigt. Det är teknikens under. Är vi bäst eller sämst i EU och OECD vad gäller integration? Det här handlar ju om huvudtemat för dagens övningar. Vi är bäst enligt en rapport som kom ut 2015, och det finns ett index nu som mäter integration. Det kallas för MIPEX. Det är 38 länder både från EU och OECD som ingår. Delvis väldigt olika länder. Till exempel Korea är med. Men här ligger Sverige bäst av 38 länder. Och som Joakim nämnde inledningsvis så är det ju delvis också så att man bara mäter den officiella politiken, alltså vilken lagstiftning man har, vilka policies, vilka åtgärder och hur pass ambitiös är man för att hjälpa till så att landets utrikesfödda är så väl integrerade som möjligt. Så det är arbetsmarknad, familje, återförening, utbildning, hälsa, politiskt deltagande, medborgarskap,
och antidiskrimineringsåtgärder. Samtidigt så kan vi se då statistik från både OECD och EU. Det kan vara svårt att se de här kurvorna, men den ena till vänster mäter arbetslöshet. Och där har Sverige lite högre arbetslöshet än EU-snittet och OECD-snittet. Vad gäller sysselsättning så ser det bättre ut för Sveriges del. Men sysselsättningsgapet är större i Sverige än i de flesta OECD- och EU-länder. Och det beror bland annat på det som Joakim var inne på tidigare, att Sverige har en väldigt hög sysselsättningsgrad för inrikesfödda. Så det är svårt att nå upp till den höga nivån när man kommer och är nyanländ och ska integreras. Så att, det är viktigt att kunna skilja på olika slags statistik och vad är det man mäter och vad är det vi frågar efter. Nu ska jag raskt gå över till ett annat tema, och det är ju den stora flyktinginströmning som jag har haft särskilt nu under hösten, men under senare år. Och det är ju delvis på grund av konflikten och kriget i Syrien, men också situationen i annorstädes, till exempel Afghanistan, i Eritrea. Vi har haft en livlig debatt under det senaste året som handlar om det kommunala flyktingmottagandet. Vissa kommuner tar emot betydligt fler i förhållande till sin egen totalbefolkning än andra kommuner. Här ser ni att vissa kommuner tar uppemot 70 eller 100 flyktingar per 1000 invånare, medan andra kommuner tar emot i princip en, eller två eller tre. Så skillnaderna är väldigt stora, och det här har man försökt politiskt att komma till rätta med genom en tvingande lag som ska fördela nyanlända flyktingar lite jämnare mellan kommunerna. Samtidigt så är frågan hur långsiktigt hållbart det här är. Även om man med lag då försöker placera ut flyktingar jämnare över kommunerna, hur länge kommer de att stanna kvar om man inte samtidigt tvingar dem att stanna kvar? Här ser vi väldigt tydligt att en karta över Sverige visar på att vidareflyttningen är väldigt omfattande, särskilt från vissa delar av landet, Norrlandskommunerna. Man söker sig helt enkelt dit där det finns jobb och tillväxt. Vissa kommuner har gott om bostäder, men mindre gott om arbetsmöjligheter och jobbmöjligheter. Så det finns en snedfördelning. Vi kan också titta på sysselsättningen. Det finns inget samband mellan förvärvsfrekvensen och sysselsättningen i olika kommuner. Men den här kartan visar på sysselsättningsgrad bland utrikesfödda mellan 3 och 6 år efter att man har invandrat. Och här kan ni se otroligt stora skillnader i ekonomisk integration. Alltså, har man fått ett jobb som nyanländ eller inte? I vissa kommuner så är det så lågt som mellan 20 och 36,5% sysselsättning bland utrikesfödda. I vissa andra kommuner är det mellan 52 och 67,5%, så det är otroligt stora skillnader. Och vad kan detta bero på? Här behöver man titta lite mer på olika kommuner. Inte bara politiken som sådan och de åtgärder man försöker genomföra, utan också då sysselsättningsnivå. Finns det tillväxt? Finns det företag som anställer? Där kan det skilja väldigt mycket. Så att i allmänhet så är det naturligtvis högre arbetslöshet bland utrikesfödda, om det är högre arbetslöshet även bland inrikesfödda. Nu kommer jag att ge exempel från några rapporter där man då försöker mäta eller förstå de här stora skillnaderna. En är en rapport som Sveriges kommuner och landsting gav ut för ett tag sedan. 35 olika åtgärder. Hur kan man komma till rätta med skillnaderna
bland kommuner vad gäller sysselsättning och integration. Och här handlar det också mycket om relationer mellan stat och kommuner. Det känner ni till från den allmänna debatten att här kan det uppstå vissa spänningar. Det är staten som ställer fast då nivån på invandring genom att man kanske har olika kontrollåtgärder. Man försöker styra flödet av asylsökande till Sverige på olika sätt. Men sen är det kommunerna som får ta emot de som kommer till Sverige. Så där är det viktigt att stat och kommun samarbetar bättre. Sveriges kommuner och landsting har flera olika förslag. Till exempel att ersätta kommunerna mer för deras faktiska kostnader, titta mer på regelverket för eget boende, anpassa insatserna för utbildning och arbete efter individernas kompetensnivå, och att i många fall så kan man behöva mer än 2 år för etableringsprocessen, att det kanske inte går så snabbt i alla situationer. Här är en studie som Delmi har gett ut. Det är en person här som har både forskarbakgrund men också som har arbetat aktivt i politiken och känner till den politik som har förts under de senaste 8 åren. Studien täcker in både 8 år av alliansregeringens åtgärder för att öka sysselsättningen bland utrikesfödda och också 8 år av den tidigare socialdemokratiska regeringen. Så det är en ganska omfattande genomgång av vilka åtgärder finns det för att öka sysselsättningen bland utrikesfödda och hur har man lyckats. Och den forskning som den här studien sammanfattar visar på att det är 5 faktorer som man bör titta på särskilt. Det första är ju skälet till invandring. Att anledningen till att Sverige ser sämre ut i OECD-jämförelse vad gäller sysselsättning, det är ju för att vi har en relativt sett väldigt hög andel humanitär invandring, alltså flyktingar och olika skyddsbehövande. Och också deras familj och anhöriga. Många OECD-länder rekryterar väldigt många utifrån för att förbättra sin arbetskraftspool. Och de personerna kommer ju direkt in på arbetsmarknaden och får jobb. Så det är naturligtvis viktigt att titta på vilka personer är det som kommer till Sverige. Vad har de för förutsättningar? Oj, vad händer nu? Så. Humankapital, det är ju någonting som mäter då egentligen individernas förutsättningar på arbetsmarknaden. Det kan vara utbildningsnivå och kunskaper, yrkeserfarenheter. Men det är också väldigt viktigt att titta på detta. Erkännande av utländska examina tar ofta lång tid och är knepigt. Yrkeserfarenheter kan vara svårt att bedöma. Många av de här åtgärderna försöker komma till rätta med att bedöma då individanpassa olika åtgärder. Många nyanlända har en brist på sociala nätverk. Man känner inte så många som har bra jobb som kan hjälpa till att söka jobb. Man kanske inte känner sig bekant med arbetsmarknaden. Man har liksom en begränsad kunskap och begränsade nätverk. Sen har vi också trösklarna till arbetsmarknaden. Det är ju oftast lättare att få jobb när man redan har jobb. Det kan vara ingångslönerna och det kan vara annat. Att det är svårt att komma in och få sitt första jobb. Och sen har vi också då en hel del studier och experiment som visar på diskriminering. Att har man ett namn som låter som ett namn från Mellanöstern så har man mindre chans att bli kallad till jobbintervju. Än om man har ett väldigt vanligt svenskt namn, då är det lättare att bli kallad till en jobbintervju och få jobb. Sen har vi också en myndighet här i Riksrevisionen som har utvärderat etableringsåtgärderna. Vilka åtgärder har varit effektiva och vilka har varit mindre effektiva? Och här menar man från den här myndighetens håll att tillväxtregionerna, det är ju de som skapar jobb där det finns arbetstillfällen, att där behöver man ju få upp då andelen nyanlända.
Och att det räcker inte bara att titta på integrationspolitik utan även andra politikområden, boende till exempel. Det finns en brist på bostäder, utbildning och arbetsmarknadens trösklar. Och att mottagande systemet överlag behöver förbättras. Och att man behöver titta då på individanpassa de här olika åtgärderna och att efterhand bygga på dem utifrån de behov som finns. Här vill jag bara visa lite snabbt hur lång tid det kan ta för nyanlända att etablera sig på arbetsmarknaden. Här är alltså förvärvsarbete bland utrikesfödda. Efter 3 år så är det drygt 25% som har kommit i arbete. Efter 10 år så har hälften fått arbete. Efter 15 år så är vi uppe i 63-64%. Så integration på arbetsmarknaden är en lång process. Vi kan också titta då på vad har nyanlända för yrken? Var arbetar man? Det här är inrikesfödda. En jämn fördelning med alla möjliga arbeten i yrken. Vård- och omsorgspersonal är en stor del av det hela. Fördelsregion Sverige, både män och kvinnor. Här har jag tagit ett exempel, kvinnor från Afrika. Där ser det helt annorlunda ut. En otrolig övervikt av vård- och omsorgspersonal, städare, köks- och restaurangbranschen. Och detta innebär ju också att löneläget ser väldigt annorlunda ut. Utrikesfödda som kommer från regioner utanför EU, bortom Europa, har generellt sett lägre inkomster och inkomstgapet mot Sverigefödda verkar också ha ökat genom årens lopp. Här ser vi också då hur ser det ut på lång sikt. De personer som är födda i Sverige men har en eller två utrikesfödda föräldrar. Även där så har vi skillnader. Det kan skilja på 10-15% vad gäller sysselsättningsgrad jämfört med de som har två Sverigefödda föräldrar. Och jag ska fortsätta här snabbt. Jag tror att min tid är ute, va? Men även då aktivitetsnivån eller deltagandet på arbetsmarknaden är lägre bland de som har en eller två utrikesfödda föräldrar jämfört med de som har två inrikesfödda föräldrar och själva är födda i Sverige. Så hur kommer vi till rätta med det här? Hur kan vi minska på obalanserna och ojämlikhet och bristen på integration? Det är nog viktigt att ta ett långsiktigt helhetsgrepp. Titta på tillväxtregioner. Var finns det jobb? Bostäder, utbildning, investeringar ska göras på de platser där nyanlända bor. Vad händer med mikrofonen? Jag tror det är sladden som... Jaha. Är det okej nu? Mm. Nu då? Nu funkar det. Och att man tittar på arbetsmarknadens trösklar. Sen är det också väldigt viktigt att snabba upp hela processen. Att så fort en nyanländ har kommit till landet, att man börjar titta på vad finns det för resurser hos individen. Vad har man för utbildning? Vilka examina har man med sig? Validering bör ske snabbare. Den nuvarande regeringen är inne på att varva utbildning, svensk utbildning med jobb. Det är ett bra sätt att komma ut på arbetsmarknaden och att man individanpassar svensk utbildningen utifrån bakgrund och kompetensnivå. Det är väldigt viktigt att titta då på nätverk. Hur kan vi kompensera för bristen på nätverk hos nyanlända på arbetsmarknaden och matchning, att är man läkare så ska man helst kunna jobba som läkare och inte någonting annat. Att rätt person hamnar på rätt jobb. Att utbildning och arbete överensstämmer. Sen är det också viktigt att de nyanlända och utrikesfödda som arbetar inom egna företag, att de
får lättare till nya krediter. Där saknas det ju också nätverk och att man tittar på företag och entreprenörer. Det som man har tittat på som ger tydligast resultat är egentligen subventionerade anställningar. Att om man hjälper nyanlända att komma in på företag och på arbetsplatser under en viss period, det kan heta instegsjobb eller nystartsjobb, eller det finns en massa olika varianter på det temat, att de i viss utsträckning har skapat jobbtillfällen för att personer kommer in på arbetsmarknaden. Risken med det är att man tränger undan andra jobb. Så här är det viktigt också att om det är subventionerade jobb eller någon form av vetskapsjobb, att personer inte fastnar i de här jobben, utan att man också kan avancera och gå vidare till andra yrken och andra jobb med högre lön och utvecklingspotential. Då får jag tacka för mig. Tack. Det är konstigt att det kan vara så intressant med statistik och diagram och tabeller. Speciellt för oss som jobbar med de här frågorna dagligdags. Och kan se det, och också kan se vårt jobb i ett större sammanhang. Nästa del handlar om ett exempel från verkligheten. Precis som Joakim och Kristoff nämnde, så är just bristen på nätverk en orsak till att nyanlända har svårt att etablera sig på arbetsmarknaden. Enheten där jag jobbar, Integrationscentrum, har sedan 2 år tillbaka ungefär startat ett mentorprogram för nyanlända som heter Vägvisare. Det finns många mentorprogram runt om, men det finns inte så många mentorprogram som är riktade mot nyanlända än så länge. Jag välkomnar Dahir Khalid som är projektledare för Vägvisare upp på scen tillsammans med en av våra mycket drivna adepter upp på scen. Välkomna! Dahir, vill du först... Vi har ju haft det här igång i 2 år ungefär. Vill du berätta lite om bakgrunden? Vägvisaren. Bara fråga, hörs jag bra? Nej, så ni nej? Okej. Okay. Ska vi se om vi... Jo då? Nej. Inte? Vänta en minut bara. Nu. Sådär. Mm. Bättre? Ja. Ja, skönt. Jo... bakgrunden till Vägvisaren egentligen det är att jag personligen har jobbat med mentorprogram tidigare där fokus inte har varit nyanlända. Fokus har varit en entreprenör. Jag har jobbat på Almi Företagspartner som drev ett mentorprogram. Och det mentorprogrammet byggde på forskning. En gammal kollega till mig som heter Jimmy Wikholm åkte runt i världen, i synnerhet anglosaxländer, och kolla på hur de jobbar med mentorprogram. Han var i USA, Storbritannien, England. Och tittade på vilka strukturer och vilken metodik som fungerade bra. Och det han gjorde var att han plockade russinet ur kakan. Tog med sig det hem då. Och satte detta på kartan. Och då var det fokus på entreprenörer då. Både unga entreprenörer. Entreprenörer som utrikesfödda. Kvinnliga entreprenörer. Men även olika branscher. Och jag jobbade med detta ett par år. Och i samband med det jobbade jag även på Integrationscentrum. Där jag undervisade på engelska och somaliska, vilket är mitt modersmål. Och varje klass som jag hade i samhällsorienteringen så identifierade jag att det fanns ett par deltagare som var väldigt drivna, engagerade. Det kändes som att de ville fort framåt. Och då upplevde jag att de borde få lite bättre plattformar att kanalisera deras potential. Det var inte så idén väcktes då. Då hade vi en dialog bland annat med dig Elisabeth och andra kollegor här på Integrationscentrum. Och sa vi att ska vi inte köra en pilot med den här metodiken och strukturen. Då är det ju spännande att höra Osama. Osama, du är en av dem som har deltagit i det här mentorprogrammet. Ja. Vad har det betytt för dig? Ja. Nu hörs det. Ja. Det...
Eftersom jag har inte varit i Sverige så länge. Hur länge har du bott här? Sedan 2,5 år. Så programmet har spelat en viktig roll i mitt språkutveckling. Sen i början, det känns som jag inte osäker, lite osäker. Vad ska jag ta vägen? Vem ska lyssna på min intresse? Sen programmet har gjort ett närmare steg till min framtidsplan. Och gör det, ja, öppnade, stängde dörrar helt enkelt. Tror du att du hade hittat vägen in till att planera ett framtida yrke på samma sätt om du inte hade deltagit i ett mentorprogram? Ja, alltså, jag kunde inte komma in i skolan utan min mentor hjälpte till att komma in i skolan. För du går just nu på en journalistutbildning, eller hur? Folkhögskola, Nordiska folkhögskola i Kungälv. Ja. Bra. Dahir, kan du berätta lite, vad är det som är unikt med det här mentorprogrammet, vägvisare som du har? Ja, jag kan kort bara nämna kort, liksom, vi gör praktiskt. Det är att våra lärare nominerar en deltagare som de känner att de här personerna kan kategoriseras i det här programmet. Då. Där gör vi en kort intervju att få en bild vilka utmaningar de har framför sig och framförallt vilken erfarenhet de har. Och sen då matcha det med mentorer. Och det är, som du nämnde själv Elisabeth, det finns många bra mentorprogram där ute som funkar bra. Det som är nytt med vägvisaren är att ett, det är skarpt fokus på jobb, en företagande, eftergymnasiala utbildningar. Det är även byggt på frivillighet. Våra mentorer gör detta frivilligt. Och idag jag har sett att det är många företag som vill ta initiativ, CSR och samhällsansvar, och de gör detta med betald arbetstid. Det här är liksom helt frivilligt, och vilket kvalitetssäkrar lite att man gör det på riktigt på ett bra sätt. Mentorerna själva tycker att det är utvecklande. Jag brukar ställa frågan, varför vill du vara mentor? Och då brukar de säga det att de själva tycker att det är utvecklande att få träffa en adept som och samma som kanske aldrig har fått träffa tidigare. Så att skapa även en win-win för mentorerna då. Det tror jag är ganska unikt för programmet. Mm. Och det visar ju på integration som en dubbelriktad process, eller hur? Att precis. Även mentorerna får ut jättemycket av detta. Absolut. Vad har hänt Osama under det här året som du har deltagit i mentorprogrammet? Jag har träffat min mentor som har coachat mig genom yrke. Sen vi haft en riktigt bra föreläsare från andra mentorer. Mm. Och ännu mer, jag har fått om 2 månader, jag är nästan färdig med 1-årig utbildning i Kungälv. Och sen jag har fått ett chans att vara en praktikant hos tidningen i Göteborg för 4 veckor. Jaha. Och vi fick massa goda smörgåsar. Det var inte härligt. Varför tycker du, Gahir, att det är viktigt med mentorprogram? Mm. När du har varit med ett tag? Mm. Alltså, för mig är det ju, alltså, att få vara med och driva det här programmet, det är inte bara ett jobb. Det finns även en liten ideologi bakom det. Jag personligen har mina rötter från Somalia. Ja. Uppväxt är ett ganska segregerat område. Jag vet vilka utmaningar som finns där. Ja. Och de utmaningarna är ganska, de är ganska barnsliga jämfört med liksom personer som Osama har gått igenom. Och vilka utmaningar han har framför sig. Och hade någon frågat mig idag vilka en verktyg som jag saknade i min uppväxt. Information om hur arbetsmarknaden ser ut. Vilka möjligheter man har på jobb i arbetsmarknaden. Information om utbildningar. Om att starta företag. Vilket är en del av det vi försöker leverera till vägvisaren. Forskning jag var inne på, det här med social nätverk, jätteviktigt. Har man inte det, lätt att få tunnelseende, få fördomar mot arbetsmarknaden hur det nu kan vara, vilket också vi försöker skapa vägvisare. Vi pratade om humankapital tidigare i forskningen, det här med hur kan Osama med sin bakgrund, flera språk och så vidare skapa en konkurrenskraft på arbetsmarknaden. Och det är allt det som vi försöker skapa då med vägvisaren då. Därför tycker jag att det är viktigt. Mm.
och då utslagsfrågan och samma. Om du skulle kunna vara mentor, skulle du vilja vara mentor i framtiden? Absolut, absolut. Mm. då tycker du ändå att det här är liksom något, vi har hittat något bra helt enkelt. Ja, jag tycker att det är en viktig samlingspunkt för båda adept och mentor. De kan liksom ge kunskap och erfarenhet och dela ut. Jättebra. Tack så mycket, både Osama och Dahir. Tack själv. Många av de migranter som kommer till Sverige upprätthåller kontakt med sina ursprungsländer, oavsett vilket skäl man har kommit hit. Det kan vara som arbetskraftsinvandrare eller flykting. Många har vi hört tidigare från både Joakim, att till exempel att många återvänder och kommer tillbaka under kortare perioder eller rör sig mellan två länder eller flera för arbete, studier och bidrar till också ekonomiskt till det gamla hemlandet genom att skicka hem pengar. Studier visar också att både ursprungslandet och det nya landet har att vinna på så kallade cirkulära migranter, vilket är vad det här fenomenet kallas när man har bosättning mellan två olika länder eller flera. Del 3 med Joakim och Kristoff handlar om just det här. Vad har världen och Sverige att vinna samt människan på migration? Och ni kommer att beröra saker som till exempel demografiska kurvor, brain drain, brain gain och remitteringar. Varsågoda. Tack så mycket. Mitt problem. Nu då? Nu. Ja. Utmärkt. Det är bara... Den trids... Hallå? Nu får vi prata snabbt så att ingen är med. Det blir raketfart genom nästa omgång av figur, diagram och lite staplar kan vi också kunna erbjuda. Ja, vad har vi att vinna på det här med migration? Och det är klart att det sätt som vi ofta mäter framgång på, det är det här med bruttonationalprodukten som är fokuserat på vad vi producerar ett givet år i landet och som förstås är ett ganska obeständigt och begränsat mått på ekonomisk framgång, därför att det säger ingenting om hur resurser och makt över vardagsliv fördelas i befolkningen. Och det säger ganska lite om mjuka värden som hälsa, utbildning, välbefinnande, sysselsättning, utan det är just den ekonomiska produktionen som fångas. Så att egentligen behöver vi ju då vidga perspektivet på framgång till att handla om inte bara de här ekonomiska aspekterna utan också ett vidare perspektiv på välfärd. Det handlar ju också om att vi kan inte bara se på de enskilda människorna utan vi också behöver vidga perspektiv vad som händer med samhällen som präglas av olika grad av migration. Bara se det är då migration eller emigration eller immigration. Och det är också förknippat då med den här fenomenen som har konstiga beteckningar som remitteringar och diaspora. Och remittering är att man skickar resurser, monetära och andra, till ursprungslandet. Och det här med diaspora-begreppet, det är viktigt för att fånga inte bara det att vi har stora grupper av människor som bor i andra länder än de är födda, utan också att de spelar en roll som mänskliga broar
tillbaks till sina ursprungsländer. Bygger identiteter som då kan vara av transnationell natur, det vill säga att man har både en identitet i det land där man har hamnat och en identitet som är kopplad till där man kommer ifrån. För Sveriges och Europas framtid så är det klart att den demografiska situationen är väsentlig om vi ska kunna bedöma då värdet av immigration. Och den demografiska situationen präglas av att försörjningsbördan kommer att öka mot en växande andel av äldre människor. Och det är klart att det är på sätt och vis en tecken på framgång att vi lever längre, men det ställer också krav på anpassningar och förändringar om vi ska kunna hålla igång det här med allt större överföringar då till en växande befolkning. Och det handlar lite om det som brukar ibland kallas försörjningskvoten. Det är klart att försörjningskvoten handlar inte bara om hur vi ska hantera överföringar till de äldre, utan också hur vi ska klara överföringar till det uppväxande släktet. Och där har vi då också en del intressanta utmaningar. Om vi tittar på utvecklingen och då är det från 1960 till 2060. Så kan vi titta på försörjningskvoten då med och utan utrikesfödda. Och den försörjningskvoten utan utrikesfödda är då en tuffare uppförsbacke, framförallt här fram till någon gång 2035. Och det är klart att den här belastningen av en åldrande befolkning blir mindre med en invandrarbefolkning. Och det har att göra med ålderssammansättningen då, att de som kommer hit som migranter är yngre. Men det är klart, det förutsätter ju också att vi kan få de här unga människorna i arbete om det här inte ska bli en dålig ekvation, helt enkelt. Kan illustrera det här också med att det här är inte bara ett en utmaning som ligger i Europa, utan här har vi framöver att se fram emot flera regioner där man kommer få minskade befolkningar, men där en migration kan vara av ha en förmildrande effekt. Den enda regionen egentligen som kommer att öka sin befolkning tydligt här framöver, det är Afrika, som är stad på en fortsatt då befolkningsökning. Till och med i Asien, vi har Latinamerika, Europa, Nordamerika, Oceanien. I alla de här regionerna så kan vi se framåt mot sjunkande befolkning. Men att den effekten kan mildras om man tittar på ett scenario med en förhållandevis hög eller medelhög migration. Och för Europa så är då det ett tydligt exempel här. Jag kan säga att Sverige har ju då haft förhållandevis höga födelsetal, så att den svenska utvecklingen ser lite mer positiv, både med och utan migration. Men vi har ju, kan ju se till länder i södra Europa som redan nu skulle haft väldigt kraftiga befolkningsminskningar om inte man har haft den här kraftiga migrationen under de sista 10-15 åren. Det som också ligger i det här med migration är att man för över inte bara pengar utan också kunskap. Och det är inte bara det att man får kunskap med sig, man bygger också de här relationerna som är så viktiga för att kunna främja handel och investeringar mellan rika och fattiga länder. För att ett sätt att hantera åldrande befolkningen är också att investera i länder som har hög tillväxt.
Och då är det klart att förutsättningar för det förbättras i den mån man också har anställda på företagen som har kopplingar och kunskap om utvecklingsländer. Nu är det klart att det här med migration är inte bara förknippat med positiva förtecken. Och det har ju funnits en utveckling över tid som handlat om att man börjat med att uppmärksamma de negativa effekterna. Och det är ett begrepp här som kallas brain drain, nämligen att man upptäckte att redan på 70-talet att utvecklingsländerna tappade sin bäst utbildade befolkning till de rika länderna. Och det är klart att då innebär det inte bara att man tappade sin bäst utbildade arbetskraft, utan man tappade också att få tillbaka någonting för de investeringar som man gjort i deras utbildning. Och själva verkar kunde de rikaste länderna dra nytta av det här. Sen i viss mån så var det så att de här högt utbildade migranterna ändå fick jobb som var under deras kvalifikationsnivåer. Så på sätt och vis så tappar de sitt yrkeskunnande i samband med sin integration på de västeuropeiska arbetsmarknaderna. Då blev det liksom ett underutnyttjande av den här resursen och ett liksom förstöring av mänskligt kapital, kan man säga, som också var negativt. Och sen är det inte bara så att frågan om social exkludering och utanförskap har varit ett svenskt fenomen, utan det är ett brett europeiskt och nordamerikanskt fenomen. Så egentligen kan man så säga att här finns det då goda förutsättningar att man har migranter som resurser. Det finns risker som har att göra med de här fenomenen som brain drain, brain waste. Men det finns ju också då möjligheter att egentligen påverka det här med en framgångsrik migrationspolitik. Och det är väl där som man kan säga att i den mån som man kan bryta brain drain genom att få igång cirkulär migration, då kan man få till en situation där inte bara de enskilda migranterna kan dra nytta av den här migrationsprocessen, och inte bara de rika västländerna drar nytta av att det är högt utbildade unga människor som rör sig globalt, utan i den mån de också flyttar tillbaks och kan utnyttja de kunskaper, det brain gain som man har kunnat dra nytta av under sitt arbete i rika länder, så kan man ju få till en positiv utveckling. Inte bara genom att människor skickar tillbaka pengar, utan att de skickar tillbaka det själva och blir en del av en progressiv utveckling. Men det förutsätter ju då att man har regelverk som tillåter cirkulär migration, så att man inte tappar möjligheten att flytta fram och tillbaks bara för att man flyttar tillbaks under en period till sitt ursprungsland. Och det förutsätter att man kan vidmakthålla aktiva nätverk i diasporan här, så att man kan ha kontaktnäten väldigt aktiva. Och det förutsätter att man blir delaktig, inte bara i vårt samhälle, utan också i sitt hemland. Och klart att här sker stora förändringar. Jag åkte med en taxichaufför ut till Bromma flygplats igår eftermiddag, och med en kurd som berättade att när han flydde till Sverige så tog det i bästa fall med de bästa flygförbindelserna 24 timmar. Nu kan han flyga tillbaks på 4,5 timmar därför att det finns direktflyg. Inte varje dag, men de här relationerna har möjliggjorts därför att vi har fått stora grupper av migranter som, och det är det som vi också är speciellt, att vi får väldigt tydliga migrationskorridorer. Så att migranter kommer från väldigt specifika städer, miljöer, hamnar också geografiskt ganska samlat. Och det skapar ju då de här förutsättningarna att man får de här mänskliga beroendena tillbaka. Så att egentligen handlar, tycker jag, vårt uppdrag i Delmi om på sätt och vis då se på vad finns det förutsättningar att förändra migrationspolitiken så att man kan liksom minimera de här negativa effekterna
och förstärka de här positiva utvecklingsspiralerna som man kan få i kölvattnet av ökad migration. Det handlar både om att säga, uppmuntra positiv migration, men också att erkänna att människor kommer att flytta på sig oavsett vad vi vill. Och det gäller att utnyttja de positiva effekterna och då minska de stora risker. Och här har jag ändå inte tagit upp de stora risker som finns när det gäller flyktingmigration och de tusentals döda som vi ser på inte bara Medelhavet utan också andra hav runt om på jorden. Inte tagit upp den trafficking och de andra typer av risker som finns i en oreglerad migrationskedja. Så att här finns det stora utmaningar, men det finns också stora möjligheter. Och det är där som jag tycker att migrationspolitiken har så verkliga relevans. Men det tänkte jag lämna över till Christoph för att ta oss vidare på en del konkreta studier som vi har gjort på det här området. Ja, hoppas att ni inte har tröttnat. Det är inte lika mycket kvar som ni har lyssnat på hittills. Så att det är också positivt. Jag ska börja med att prata lite om sparpengar som migranter skickar hem till sina hemländer. Som vi har hört då i remitteringar, det begrepp som används internationellt och allt mer i Sverige också. Världsbanken påbörjade i början av 2000-talet systematiska mätningar och insamling av statistik från centralbankerna, från Balance of Payments som det heter, där man bokför såna här transaktioner. Och de har efterhand då samarbetat med världens centralbanker och utvecklat metoder och förfinat dem för att kunna föra statistik över emitteringarna. Och förra året så uppnådde man en summa på över 600 miljarder dollar totalt i världen på pengar som skickas hem av migranter. Så det är ju en väldigt stor, imponerande summa. Och ungefär 440 miljarder av de pengarna skickas hem till utvecklingsländer. Så emitteringar är ju en väldigt viktig del av hela det område som vi ofta kallar för migration och utveckling, som också Delmi sysslar med och där vi tar fram studier och försöker öka kunskapsnivån och sprida kunskap om detta i Sverige. Tyvärr så är det inte så många svenska forskare som håller på med det här, men det finns ett fåtal. Däremot så finns det en väldigt stor internationell litteratur kring migration och utveckling där då just emitteringar är föremål för väldigt många studier och också avancerade studier där man tar och skickar ut personer som gör hushållsdatainsamlingar. Man har gjort sådana studier från Världsbanken i Afrika nyligen. Det finns en hel del studier i Asien. Allt mer också då, hur ser det ut med de pengar som skickas från Europa tillbaka till utvecklingsländer? Man tittar på hur används de här pengarna. Är det för att göra produktiva investeringar? Nej, inte i så stor utsträckning. Utan det är mer för att konsumera, öka sin levnadsstandard. I viss mån så investerar man i barnens utbildning. Men väldigt många studier visar tydligt att de här emitteringarna kan minska på fattigdom i utvecklingsländer. Och att det är en alternativ inkomstkälla för många hushåll att man skickar ut en migrant som sen stadigt ska skicka hem pengar. Och emitteringarna har också då en betydelse där vi kan förstå att det ligger i utvecklingsländers intresse att ha migranter ute i världen. De utvecklingsländer som tar emot de största summorna, till exempel Mexiko, Filippinerna, Bangladesh etc. Där betyder ju de här pengarna väldigt mycket för statens ekonomi och för
en inkomstkälla. Remitteringar är till och med mer stabila än utländska direktinvesteringar i nedgång, ekonomiska konjunkturnedgångar. Och också så kan man se att remitteringar skickas till konfliktområden, till exempel i Afrikas horn. Och på andra ställen där man har gjort undersökningar så bidrar flyktingar till att hjälpa de som är kvar i konfliktområden. Så remitteringar har en väldigt stor betydelse, och allt mer så börjar man titta på teknikutveckling. Joakim visade inledningsvis en bild över det internationella utvecklingssamarbetet och de internationella utvecklingsmålen. Där har man sagt att man vill komma ner i genomsnitt 3% kostnad för att skicka pengar. Ni känner till Western Union och andra företag där man kan gå in på kontor och skicka pengar överallt i världen. Genomsnittspriset nu är ungefär 8%, men mycket högre i Afrika. Man kan säga att det är de fattigaste och minst utvecklade länderna där det är dyrast att skicka pengar, och där det också är svårt till exempel att nå hushåll på landsbygden. Så man satsar mycket på teknikutveckling. Med mobilbetalningar kan man ju i princip skicka pengar gratis. Så för att uppnå det målet, att få ner kostnaderna till 3% av det belopp man skickar, alltså 3 dollar av 100 dollar man skickar det. Det är ju ett väldigt ambitiöst mål som FN och medlemsländerna har tagit. Nu ska vi se. Möjligheter och utmaningar. Det handlar ju då naturligtvis inte om bara pengar, utan kunskapsöverföring som individer, människor, tar med sig. Och här tänkte jag säga några ord om utbildningsnivån. Vi har tidigare pratat om begreppet humankapital. Vad finns det för utbildningsnivå bland de som invandrar till Sverige? Och hur förhåller sig sysselsättning till utbildningsnivå? Sveriges migranter efter utbildningsnivå ska den här tabellen och kurvan sammanfatta. Och det vi kan se då är att många utrikesfödda arbetar på en nivå under sin kompetens. Samtidigt så har vi då den här mörkblå stapeln i individer som har så kallad tertiär utbildning. Det är alltså eftergymnasial utbildning, högskoleutbildning eller universitetsutbildning. Här ser vi då att under 2000-talet så har vi fått in väldigt många högutbildade i Sverige. Och där finns ju en outtömd potential, att om alla de här personerna kommer in på arbetsmarknaden och kan arbeta på den nivå där de har sin kompetens, så skulle ju Sverige vinna väldigt mycket på det, och inte för att tala om individerna själva, att må bättre i sitt liv, att veta att man kan komma till sin rätt och göra rätt för sig, så är det ju en väldigt stor outnyttjad resurs. Här är bara ett exempel på, det här kan ni titta på själva sen på vår hemsida. Här är personer födda i Iran. Där visar det sig att de som har eftergymnasial utbildning och är födda i Iran, det är fler, det är en större andel än de som är födda i Sverige som har eftergymnasial utbildning. Och det är inte många som känner till kanske. Det här är inte någonting som framgår i den allmänna debatten, men man måste titta då på olika länder. När kom man till Sverige? Varför lämnade man sitt hemland? Vad fanns det för situation i hemlandet? Om man kommer som flykting under en viss period, så kanske man då tillhör en elit eller studenter som råkar illa ut för att man demonstrerar. Olika flyktingsituationer under årens lopp har genererat olika flyktingströmmar till Sverige, till exempel chilenare, somalier, iranier. Vi har väldigt många olika grupper av invandrare i Sverige. Man kan också då jämföra med en grupp som har större utmaningar på den svenska arbetsmarknaden, och det är personer födda i Somalia. Där ser vi då, till skillnad från iranierna, att
Gruppen med förgymnasial utbildning som sin högsta utbildningsnivå är väldigt stor jämfört med de i Sverige som är utbildade i Sverige och födda i Sverige som endast har förgymnasial utbildningsnivå. Samtidigt så är de med eftergymnasial nivå relativt sett mycket mindre än de i Sverige som har eftergymnasial nivå. Så här är naturligtvis en utmaning att den generella trenden på arbetsmarknaden är att den avskaffar jobb som endast kräver lägre utbildning och tjänstesamhället vidtar och alla, egentligen hela arbetsmarknaden strävar mot att kompetens höjas. Men alla kanske inte liksom känner sig manade att gå en gymnasieutbildning, så därför behövs det ju också yrken och arbetstillfällen för personer med lite lägre utbildning. Så här är en utmaning som vi behöver titta på mycket noga framöver. Här är en annan illustration på samma tema. Att vi har då utrikesfödda, gul stapel, inrikesfödda, blå stapel. Om man ser på hela populationen utrikesfödda så är det ju exakt samma andel som har eftergymnasial utbildning. Så det är ju väldigt positivt. Däremot så ser vi då att de som har förgymnasial utbildning som sin högsta kompetensnivå, det är ju dubbelt så vanligt bland utrikesfödda som bland inrikesfödda. Och vad behövs då? Jo, validering av utländska examina. Nu var det ingen inne på snabbspår. Att man snabbt ska komma in på arbetsmarknaden och kanske då individanpassar. Man har figursydda utbildningar varvat med arbetserfarenhet. Man måste skaffa sig arbetserfarenhet. Man måste vidta åtgärder för att motarbeta diskriminering. Man måste också satsa på vidareutbildning, komvux. Och det räcker inte bara att titta på svenska. Det kanske finns möjlighet att jobba på arabiska eller på andra språk. Till exempel inom äldrevården med pensionärer som hellre pratar arabiska än svenska. Så det finns ju möjligheter här som man kanske inte har undersökt tillräckligt mycket. Och naturligtvis är nätverk väldigt viktigt. Och en sak som vi inte har nämnt idag så mycket, eller inte alls kanske, det är boendesegregation. Att om man hamnar i ett område där de flesta kommer från andra länder och saknar nätverk så är det ju naturligtvis mycket svårare att komma in på arbetsmarknaden. Och studier visar att de som har nätverk i de här segregerade utsatta boendeområdena, de nätverken leder till sämre jobb egentligen. Så det är ju väldigt viktigt att skapa kontaktytor och komma in på arbetsmarknaden. Och här slutligen så visar jag en bild på att diskriminering och svårighet att få anställning gör ju att många migranter väljer att bli entreprenörer istället och skapa nya företag. Så det här är en väldigt stor resurs och tillgång i Sverige att det skapas många entreprenörsföretag. Så som Joakim så vill jag avsluta med att vi ser då Delmis roll i det hela är ju att sprida den här kunskapen och vi hoppas att vi kan nå ut så mycket som möjligt både till er som sysslar dagligdags med nyanlända och utrikesfödda och ni har ju mycket mer kunskap än vi egentligen men vi belyser det från ett annat perspektiv men att vi överbygger den här skillnaden mellan olika slags kunskap och det är ett jättebra tillfälle att vi fick komma med och prata idag. Så tack så mycket för det. Tack så mycket Kristoff och Joakim för de här jätteintressanta föreläsningarna och dragningarna. Vi kommer att återkomma till er och det finns säkert jättemycket frågor från publiken också. Vi återkommer efter det här nästa inslaget till en paneldiskussion. Nästa inslag handlar om just det här som ni tog upp med remitteringar och cirkulära migranter. Integrationscentrum gjorde 2014 en förstudie kring cirkulär migration och deras betydelse för utvecklingen.
Det kan vara intressant att veta att en av de uppgifter vi samlade in var då att remitteringarna står för ungefär en tredjedel till en halva Kosovos budget. I Kosovo har man till och med startat ett diasporaministerium för att ta tillvara bättre de resurser som diasporan kan bidra med. På diasporacenter talar man till exempel om också att den politiska betydelsen av diasporan, där man sa att landet inte hade vunnit självständighet lika snabbt om det inte hade varit för diasporan. En av de personer som vi mötte under vår förstudie var Arbnesha, som är ett exempel på en person som har bidragit till utvecklingen i Kosovo genom företagande. Välkommen. Ja, bra. Nu hörs du utmärkt. Vad bra. Mm. Arbnesha, du är en cirkulär migrant, eller hur? Ja. Mm. Kan du berätta om dig själv och din koppling till Sverige? Ja. Jag kom till Sverige när jag var 2 år gammal. Och kom till Örebro, där jag bodde i ungefär 22 år. Så det är min koppling till Sverige helt enkelt. Men jag är uppvuxen här och gått i skola, gymnasiet och så vidare. Och fått utbildning, precis som många här säkert har. Men bestämde mig helt enkelt för ungefär 2 år sedan att nu är det dags att göra någonting nytt. Nu är det dags att göra någonting för mitt hemland som är Kosovo. Och då bestämde jag mig för att flytta ner helt enkelt. Och startade ett bolag, ett företag. Jag har jobbat ganska mycket i Örebro inom telemarketing. Vi är de här jobbiga som ringer till er och säljer. Så att jag har ungefär 8 års erfarenhet utav det. Och då tänkte jag att eftersom jag har den här erfarenheten och jag vill göra någonting i mitt hemland, så kopplade jag det här och bestämde mig som sagt för 2 år sedan att nu är det dags att göra någonting. Du har startat ett kontaktcenter, eller hur? Ja. Kan du berätta lite om ditt företag och vad ni gör? Vi är som sagt ett kontaktcenter, så att vi jobbar inte bara ren med försäljning. Det är inte bara att vi ringer och säljer, utan vi jobbar mycket med marknadsundersökningar. Jobbar mycket med mötesbokningar åt företag. Mycket åt olika företag i Sverige. Men vi har även, jag har även byggt ett litet nätverk i England, USA och även Tyskland och Holland. Så att vi jobbar med olika språk just nu. En utav dem, vi har ungefär 15 personer som pratar svenska, som har bott i Sverige. Allt ifrån 2 år till 8 år tror jag max, som en utav dem har bott. Och fått avslag, varit tvungna att flytta tillbaka. Och har kunnat hålla ändå svenska språket till en bra nivå. Och sen börjat jobba hos mig helt enkelt. Så att 15 personer utav 25 som vi just nu har är svensktalande personal. Så de personer som även har fått ett avslag från Sverige och tillbaka har ändå kunnat använda sin kompetens? Absolut, verkligen. Och det väldigt många utav dem har... Så som jag har fått reda nu efterhand när de kom på intervjun första dagen, då pratade vi bara svenska på intervjun för att se lite vart språknivån var. Och många av dem var väldigt oroliga för att de hade ju bott i Kosovo nu ett tag och kanske glömt av språket. Men jag gav chansen till nästan 80% av alla som kom in på intervju. Och chansen finns fortfarande för de andra som inte kom in och började jobba hos oss. Och då har vi planerat på att starta en liten intensivkurs för alla som har bott i Sverige, fått avslag, bor där nere, kanske inte kan komma direkt in på jobbet hos oss. Men då har vi tänkt som sagt att starta en intensivkurs till dem så att de har möjlighet till jobb hos oss efter kursen. Mm. Bra. Mm. Vad är, om du tänker lite tillbaka, du kom på, när kom du till Sverige? Du är... Jag är 25 just nu. Ja. Så jag kom. Ja. Och jag kom hit när jag var 2 år. Ja. Så att jag var väldigt liten. Och du kom till som flykting till Sverige.
Vad var det som gjorde att du ville flytta tillbaka till... Så många från i alla fall från Kosovo, de åker ju väldigt mycket tillbaka på somrarna, för de har väldigt mycket släkt där nere och alla träffas från olika håll på somrarna. Så att min familj gjorde ju samma sak. Vi åkte väldigt mycket till Kosovo under somrarna. Det enda var att mina föräldrar stannade i 3 veckor medan jag stannade kvar i 3 månader på somrarna. Så jag utnyttjade hela mitt sommarlov när jag gick i skolan. Så att jag har alltid haft en koppling till mitt hemland faktiskt på ett väldigt positivt sätt. Och det är så helt enkelt vi har, hur jag har liksom hållit kvar min Kosovo-känsla, att jag är, det är liksom ett av mina hemländer. Mm. Vad har du tagit med dig från dina erfarenheter av Sverige i flytten? Delvis är det ju alltså jobbet. Alltså mina 8 års erfarenheter här som jag har jobbat i Örebro är ju ett utav det. Sen så det är det som jag tagit med mig från Sverige. Och jag är väldigt målinriktad och jag har fått det också från Sverige. Att skillnaden mellan Kosovo och Sverige är mycket det här med jämställdheten. Att här är vi väldigt framåt med jämställdhetsfrågorna. Och där nere är det ju väldigt... Vad ska man säga tillbaka med det? Så att de är inte riktigt där än med jämställdhetsfrågorna. Men ändå så har jag, min personal är över 80% är ju tjejer. Så att jag pratar väldigt mycket om den här kvinnliga entreprenören. Och att man ska liksom, även fast du är kvinna så kan du. Så det har jag fått väldigt mycket från Sverige. För att jag har fått väldigt mycket självförtroende. Som jag ser att de som bor där nere inte har som tjej, som ung tjej. Hur ser det ut? Är det ovanligt just där du beskrev att du sa att 80% är tjejer på ditt företag? Är det lika vanligt som i Sverige att kvinnor jobbar? Ja, det är inte lika vanligt. Men det man mest ser är ju att chefspositionerna är ju alltså män där nere. Sen så finns det ju många kvinnor eller unga tjejer som jobbar såklart. Men det är inte lika mycket som i Sverige skulle jag inte kunna säga. Utan där är det mer fokus på skolan och sen gifta sig och sen vara hemma kanske. Men det är mycket det jag jobbar med internt inne i vårt bolag. Att inte bara ha det som mål utan fokusera på dina egna mål som du vill ha. Spelar ingen roll om du är tjej eller kille eller vad du än är. Utan ha dina mål helt enkelt vad du vill göra. Hur har det varit, det har nämnts en del kring alltså svårighet att etablera sig på arbetsmarknaden här i Sverige. Mm. Bland annat pratade man om just där bristen på kontakt och nätverk. Mm. Men man pratar också om diskriminering. Mm. Vad är dina erfarenheter av svenska arbetsmarknaden här? Mina erfarenheter, jag har ju alltid varit en sån person som gillar de här utmaningarna. Så att när jag får ett, jag har ju varit på arbetsintervju precis som alla andra. Mm. Jag har aldrig, vad jag vet, stött på något problem. Därför att jag inte har sett problemet utan jag har varit så pass säker på mig själv att jag vet att jag kan få det här jobbet om jag vill. För att jag har de kunskaperna. Så det handlar mer om att jag vet inte riktigt. Man måste nog bara köra på och bara inte ge upp. När det gäller diskriminering så är det är någonting som jag personligen inte har stött på faktiskt. Som jag vet av. Vilket är väldigt positivt tycker jag. Så att jag vill också gärna dra fram alla positiva delarna som man kan ha som person som har bott i Sverige. Mm. Har du haft, finns det några nackdelar med den erfarenhet du har från Sverige in i din roll på i just Kosovo? Inte riktigt faktiskt. Jag känner bara att det är fördelar. Alla till exempel kontakter och företag som jag samarbetar med idag är mycket på grund av att jag är svensk. Att jag har liksom, när jag har gått på möten, åkt till Holland till exempel, gått på möten som jag aldrig varit på tidigare. Så har jag liksom förklarat till dem att jag har bott i Sverige hela mitt liv och öppnat ett bolag i Kosovo. Så det har bara varit en fördel för mig. Det som är nackdelen för människor i Kosovo till exempel, det är att de kan nog inte få den här tilliten som jag har fått eftersom jag har bott i Sverige.
Så för dem är det nog svårare att skapa det här kontakt, alltså nätverket, så som jag har gjort. Just på grund av att de inte har bott i Sverige eller Tyskland eller något annat land. Vad är dina framtidsplaner? Du har ju verkligen lyckats etablera ditt företag, som jag förstått det, i Kosovo. Framtidsplanerna är, jag är en entreprenör, om man kallar mig så. Jag har väldigt stora planer för både landet och för en koppling mellan Sverige och Kosovo. Ett av dem är en fotbollsskola som jag har tänkt på. Väldigt många, jag är en gammal fotbollstjej, så att, jag har det i mig, jag har det i blodet. Det finns ett stort intresse för fotboll hos unga i Kosovo. Och det är nästa plan, att bygga på det här projektet. Men det är ett stort projekt jag har tagit mig på. Så att det kommer ta, men 2017 är planerat att börja med något sommarläger. Få dit kanske lite tränare, fotbollstränare från Sverige som kan hjälpa till och organisera och så vidare. Så det är min nästa plan. Men den första är ju såklart kontaktcentret som jag har idag. Att stabilisera det, och sen, jag vill ju bli 300 pers i företaget. Så att det är det som jag jobbar på just nu. Jättebra. Jättespännande att ta del av din historia som cirkulär migrant. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Som jag har sa tidigare. Ska vi se. Nu är ljudet på. Ja, bra. Vi har ju pratat om integration på olika sätt under den här förmiddagen. Ljudet är borta igen. Jag gör ett nytt försök här. Vi har pratat om integration och migration under den här förmiddagen. Seroy Gazerian inledde med att också visa på värdet av integration, inte bara ur ett arbetsmarknadsperspektiv, utan också det här sociala tillhörigheten, att hitta en plats för sig själv och sin familj och sina barn, att skapa relationer. Vi gick vidare till att höra Joakim och Kristoff pratade om migration ur ett historiskt perspektiv, och hur Sverige också har gått från att vara ett invandrarland till att ha en integrationspolitik. Vi gick vidare till att höra om arbetsmarknaden, hur man kan etablera sig på arbetsmarknaden, där Osama och Dahi berättade om ett mentorprogram, och Joakim och Kristoff också visade på väldigt intressant statistik om hur det går på den svenska arbetsmarknaden. Vad är det för faktorer som gör att man tar sig in, och vad gör att man har svårt att inkluderas här i Sverige? Och vi fick höra också om just det här värdet av att kunna vara mellan två olika länder. Att det är någonting som gynnar både hemlandet, det gamla hemlandet och det nya hemlandet. Jag hoppas att ni har lite frågor till publiken, för nästa del är en paneldiskussion. Och då skulle jag vilja välkomna samtliga våra föreläsare upp på scen. Varsågoda. Ja, jag tänkte börja med att ställa ungefär samma fråga till alla. Vad betyder integration för dig? Agnesha, du som har varit senast på scen här. Mm. Vad betyder integrationen för dig? Integration för mig är... Vi ska hitta en mic här också. Har vi en mic?
Nej, den är bara för inspelning. Tack. Så, yes. Här har ni nu. Ja, bra. Det är en väldigt tuff fråga egentligen, men för mig handlar det mest om kärlek. Det är där det handlar om. Jag märker själv att språk, att kunna ett språk, precis som henne som var i början, pratade om att nu är du svensk när du vet en lillbabs är och så vidare och så vidare. Det är inte riktig integration, utan det handlar om att visa respekt till varandra och kärlek till varandra. När man har gjort det, då är man integrerad, tycker jag. För att kunna ett språk, du ska kunna kommunicera, ska kunna alltså ha en god nivå, men du behöver inte vara perfekt i språk. För det är inte jag, även fast jag har bott här i 22 år, och det kanske inte är många andra heller. Så det behöver inte bara betyda om språk, utan mer kärlek och mer respekt till varandra, det är integration. Det är väldigt intressant, för du kom ju, jag tänker att ni har kanske ett jämförande perspektiv, för du kom ju på 90-talet som migrant, och Osanna, du kom ju bara för 2,5 år sedan från den senaste vågen av flyktingar som vi har sett nu från Syrien. Vad innebär integration för dig? Ja, för mig det handlar om att både påverka och utveckla i samhället. Sen att kunna använda min bakgrund i det nya samhället. Och sen att jag har skyldigheter mot samhället. Men samhället ger mig rättigheter, helt enkelt. Dahir, du har ju också ett längre perspektiv. Du har ju bott här och du berättade att du är bakgrund från Somalia. Vad innebär det för dig? Integration för mig innebär bland annat att man har en meningsfull vardag. Att man känner att man behövs någonstans och att man tillför någonting. Det tror jag är en viktig känsla. Och ett sätt att jobba mot den riktningen, det är att försöka se individer och människor. Inte bara flyktingar och invandrare. Jag tror att det är en viktig approach för att nå en lyckad integrationsprocess. Joakim och Kristoff, ni har ju ett mer forskningsperspektiv på integrationsfrågan som vi har fått ta del av idag. Är vi på rätt väg? Har vi lyckats eller har vi misslyckats? Men vi är också människor. Inte bara forskare, varför inte? Nej, men det slog mig faktiskt att jag tror att alltså, ni representerar tre generationer av liksom migranter. Vi liksom representerar liksom kedjan tillbaks här, va? Mm. Tror jag, därför att din föräldrageneration kom som flyktingar. Och min farmor kom som flykting. Så ja. Att det liksom, och tror jag man gräver de flesta här, så finns det någon relation tillbaks av om inte flyktingskap så i alla fall migrantskap. Och ja, Kristoffs siffra här om att man räknar bort någon som inte har någon förälder som är migrant, ja, då minskar befolkningen med 3 miljoner. Så att det är klart att skrapar man på det här så hänger ihop på väldigt olika sätt. Jag är bara rädd att det här med att det som ni tar upp här tycker jag är viktigt, att man kan inte bara liksom räkna på integration, hur många kontakter man har. Man måste också titta på kvaliteten. Vad det är för typ av nätverk. Och det där tycker jag är viktigt att. För det finns ju nätverk som inte är så jättebra. Det finns ju en klassisk studie när man jämför norra och södra Italien. Och liksom i södra Italien har man en form av nätverk som inte är så jättehälsosamma, som har maffiaförtecken. Och så har man då en helt annan typ av integration i norra Italien, där nätverken går mycket mer på tvärs. Där olika delar av samhället är integrerade med varandra. Och det är väl det som tycker jag i en utmaning i kölvattnet av de stora vågor av flyktingmigration som vi haft, att när vi nu ska så här, bygga ett nytt Sverige, så handlar det om att vi behöver inte bara titta på de här mänskliga banan, utan också titta på den fysiska infrastrukturen, så att inte det bygger ytterligare så att säga, murar mellan människor, så att man får de här liksom,
ghettoiseringen av integrationen, att man kan få det här att gå lite på tvärs. Kan vi förhindra den utvecklingen? Vi har ju till exempel på nyheterna har vi hela tiden att klyftorna ökar i samhället. Är vi verkligen på rätt väg? Ja, jag kanske kommer till det så småningom, men jag tänkte också svara på den första frågan. Ja, vad bra. Vad integration är för mig personligen, och då tycker jag att det viktiga är ju att man är människa i första hand, och att det är de mänskliga egenskaperna som är avgörande, att man har kanske sina intressen, sin personlighet, sitt yrke, sin familj etc. Att det är det som är det viktiga, inte att man beläggs med någon etikett, att man kommer från ett visst ställe. Det är klart att det kan ju vara relevant, men så länge man, om man träffar en annan person, blir tillfrågad var kommer du ifrån, då är man kanske inte riktigt integrerad, eftersom det blir viktigare än ens mänskliga egenskaper. Och därför är det också viktigt att fråga sig vem är det som ska integreras egentligen. Och nu har vi ju en politik som säger att både de som kommer som nya till ett samhälle och de som redan bor där måste integreras och vänja sig i det nya samhället. Så det är ju en dimension som är väldigt viktig att inte glömma bort, att om man ska klara utmaningarna och försöka få ett samhälle som är bättre integrerat, att alla behandlar varandra som människor, så måste man ju se individen i första hand och inte liksom någon etikett eller att man benämns. Man kanske inte är cirkulär migrant egentligen, utan bara en person. Och så har man intressanta erfarenheter och kompetenser med sig, och det kan ju vara något annat i en annan persons fall. Sen är det naturligtvis, utifrån forskningen, så är det ju, man kan skilja på politiska, sociala, ekonomiska och rättsliga aspekter av integration. Så att det där skulle man kunna prata om i veckor. Forskningen är ju inte heller överens om vad integration är riktigt, så det finns ju flera olika perspektiv. Jag ska bara passa på att säga också att det kommer att springa omkring här en mick, en person med en mick, Maria här. Så har ni frågor, så ställ dem gärna under tiden. Bara räck upp handen och presentera er gärna med namn och var ni kommer ifrån. Men det är frivilligt. Jag var inne på lite på det här med ni som bor här och kom i kontakt med Sverige. Är vi inne på rätt väg eller är vi inne på fel väg? Vi hör i nyheterna att klyftorna ökar och har gjort det under lång tid. Och man blir lite orolig själv som person att vart ska det här sluta? Vi ser också främlingsfientliga tendenser och politik i samhället. Är vi på fel väg eller är vi på rätt väg? Jag tänkte att jag skulle börja och fråga Dahir här, som har haft ett längre perspektiv. Ja, det var en bred fråga, Elisabeth. Jag ska ta det kort. Det är klart, jag tror det handlar om lite vilka glasen man vill ta på sig. Mm. Man kan se det som inte funkar, och man kan även se det som funkar. Mm. Och jag tror att killarna var inne på det här. Jag tror att om ansvar som vi kan ta egentligen, det är att se varje människa som en individ och se en personlighet, en potential, en karaktär, istället för att en person ska stoppas in i en statistik eller en etikett. Jag tror att det är ett sätt att börja, så att säga. Men det är mycket som är ogjort, helt klart. Sen beror det på också vilken arbete, var man jobbar någonstans, vilken miljö man jobbar i. Jobbar man i en miljö där man ska släcka bränder hela tiden, det är klart att du ser svårigheter. Jag är här för att jobba med vägvisare, med Osama. Jag ser bara potential och det som funkar väldigt bra och det som kan funka ännu bättre. Så jag tror det handlar väldigt mycket om vilka glas man har på sig, för att svara specifikt på din fråga. Och ur ett forskarperspektiv, även om vi människor också, men det är väldigt intressant att balansera det. Ja, men då är det återigen, tror jag, att det gäller att identifiera var är problemet. Det går att hitta problem och det går att hitta positiva tendenser. Och det är klart att det där går ju lite upp och ner och i vågor också. För 15 år sedan, eller lite drygt, så var jag engagerad i att göra ett välfärdsbokslut för
för 90-talet och då präglat inte bara av flyktingkris utan av ekonomisk kris och så vidare. Och då var ju förväntningar starka på att allting hade gått liksom blivit sämre. Men såg man det som helhet för ett årtionde så var det faktiskt mycket som hade blivit bättre också. Men vid 90-talets slut var det ändå så att det präglades av att det varit en ökad segregation. Och då pratade jag med landets främsta segregationsforskare. Han sa att det värsta området är Gårdsten i hela landet. Och sen har man ändå gjort en hel del försök. Och det kanske inte så att Gårdsten är världens bästa, eller Sveriges bästa bostadsområde. Men det är definitivt bättre ur segregationssynpunkt. Och det visar att det går att förändra, bryta trender. Men då krävs det att man investerar i infrastrukturen och i det sätt man jobbar med rekrytering till bostadsområden. Då kan man säga att egentligen har man ju lite en uppförsbacke på så sätt att det är alltid så att människor hamnar i de minst attraktiva områdena till att börja med. Och sen i takt med att man får sin situation förbättrad, ja, då flyttar man därifrån därför att man vill till något bättre. Och så kommer nya människor där. Men det är klart att man skulle vilja lyfta upp de här sämsta områdena. Och när jag pratar med mina till exempel europeiska kollegor och de tittar på segregation i Sverige, då är de helt förbluffade därför att de fattar inte att det där är ett segregerat område och det där är inte ett segregerat område. Samtidigt när de intervjuar människor så vet alla att det där är det värsta området och det där är inte det. Och det handlar om att den fysiska infrastrukturen, kvaliteten, bostäderna är ändå mycket, mycket bättre i de här sämsta områdena i Sverige än jag skulle säga, de flesta andra europeiska länder. Och då handlar det om någonting annat. Då handlar det om de här kvaliteten i de sociala relationerna, men kanske också om våra värderingar, att vi behöver tänka om. Och där är det så att ju sämre kontakter man har med de här områdena, desto mer kan de bli föremål för olika demoniseringar, att man inte vågar gå dit och överhuvudtaget. Då har vi en fråga från ursäkta. Ja, varsågod. Vem är din? Tack. Malin Gorkel heter jag, jobbar på Västra Hisingen, Göteborgs stad. Vi börjar med att tacka Integrationscentrum som återigen bjuder på en väldigt intressant föreläsning här. Min fråga ställer jag kanske främst till Joakim och Kristoffer. Boverket gick nyligen ut med ett uttalande om att e-bolagen skulle behöva ses över med anledning av trångboddhet och handeln med svarta kontrakt och så vidare. Det råder ju delade meningar i de politiska lägren kring detta. Jag undrar hur ni ser på detta. Ja, har reflektion. Det så är det klart att det är svårt att se att man hade kunnat klara den här stora vågen av flyktingmigranter, asylsökande förra året utan EBO. Det hade, tror jag, varit väldigt svårt att administrera. Liksom, utplacering av asylsökande på landet liksom självreglerade sig. Det fick då den här typen av negativa effekter. Det andra är klart att om man nu tittar på det här med att få makt över sig själv, så är det klart att det här, att välja var man vill bo är viktigt. Samtidigt har vi den här situationen med att de mest resursstarka kommunerna liksom mäts ur ett gemensamt ansvarstagande. Så att jag tror att det möter att man så att säga riskerar att slänga ut de positiva aspekterna om man liksom bara ser till de negativa effekterna. Och det möter att det finns andra sätt att hantera än att totalt liksom avskaffa möjligheten att påverka sitt boende som asylsökande. Boende är vi inne på här nu. Är det en viktig fråga? Är det en integrationsfråga? Egentligen. Det är en ny fråga. Ja. Nej, men det är det. Och det är klart att, men det är inte bara, vi har ju också skolfrågan. Ja. Som inte numera är bara en fråga om boende, därför att man har själv möjlighet att välja att gå i en annan skola än där man bor. Men det har ju inte minskat segregationen, utan det har ökat segregationen.
Det har för sig då återigen skapat möjligheter för enskilda att välja och påverka. Och då kan man säga att de här resursstarka från de, inte minst då, migrantgrupperna har utnyttjat den här möjligheten. Och vi har ju en minister som själv har erfarenhet att kunna då välja att gå i en annan skola och se positivt på detta, denna aspekt. Men man kommer inte undan att det här valsystemet ändå förstärker segregationen. Så att det är klart att det här är det boende, det är skola, det är andra då, aspekter av vår välfärdsstat som är viktiga för hur vi kommer att bygga sociala relationer. Och förut hade vi en placering av skolor som var genial. Därför man byggde en skola mellan hyreskasernerna och villaområdena. Då fick villabarnen gå i samma skola som hyresbarnen, så att säga. Men nu har ju liksom bosättningsmönster förändrats på. Och den här då framgångsrika strategin att minska segregation i skolan av socioekonomisk karaktär har liksom spelat ut sin roll. Egentligen borde vi bygga, riva de gamla skolorna så bygga dem på nya ställen. Eller som någon föreslog, faktiskt bygga skolor på en och stanna. Jag menar, ha skolgallerier där människor som väljer olika inriktning på skolan går på samma ställe. Och på det sättet öppna torg för att bygga sociala relationer på nytt sätt. Så att, man behöver inte liksom nödvändigtvis gå tillbaka i historien för att kunna nå målsättningar. Man kan titta på att man behöver använda nya medel. Jag var inne på det här med utbildning och Seroy pratade tidigare om språket och att det är makt att kunna språket. Jag tänker lite på dig, Osanna. Du kom ju hit för ganska kort tid sedan men har lärt dig väldigt bra svenska på kort tid. Hur upplever du, har du fått det stöd du behöver för i din språkutveckling? Och är det en viktig faktor? Ja, i början, jag tyckte om svenska språket. Jag tyckte att det är roligt med melodi i språket. Sen, det var mitt motiv att lära mig språket och förstå att språket är nyckel till samhället. Så därför, jag har utvecklat genom projektet med Dahir tillsammans med andra människor. Och också med kaféspråk och så. Och att kunna använda språket helt enkelt. Och Agnesha då? Du som kom på 90-talet och din familj. Hur var det att lära sig svenska språket? Fick man rätt möjligheter? Ja, alltså jag lärde mig. Jag var ju 2 år gammal. Ja, det var det lätt. Väldigt, väldigt lätt. Men jag tänker på din familj. Som ja, absolut. Jag tycker också att de fick inrätt kunskaper från start. De fick bra hjälp från början. De var också sådana som ville lära sig också och lärde sig ganska snabbt språket i början. Och, min pappa började komma in i arbetsmarknaden ganska fort. Och min mamma började gå in och läsa medicin och så vidare. Så att de kom in väldigt fort in i språket. De fick väldigt bra med hjälp och support. Men de hade också viljan och det handlar väldigt mycket om det också, att man måste vilja lära sig, man måste vilja komma in och vilja göra någonting också. Det räcker inte bara med åtgärder utan precis. Det måste också finnas ett driv. Någonting, exakt, precis. Har vi fler frågor från publiken? Ja, tack så mycket för en jättebra seminarie idag här. Jag heter Hanna Stanjede och jobbar på Integrationscentrum. Jag blev väldigt bestört i höstas när regeringen la fram ett förslag som innebar förslag om tillfällig uppehållstillstånd, begränsad anhöriginvandring. Och jag ställer mig frågan, hur kan ett sådant förslag, om det blir verklighet, vad kan det innebära för integrationen, tänker jag? Det är väl vem som vill få svara. Det
jag kan börja försöka spekulera lite. Det är klart att förutsättningar för integration är ju enklare om man har ett långsiktigt tidsperspektiv. Både som individuell migrant, och jag kan tänka mig om man jobbar på integrationscentrum eller vad det nu kan vara. Den osäkerhet som finns med temporära uppehållstillstånd kan bli då en hemsko för att lära sig språk eller vad det är för någonting. Samtidigt är det klart att det kan ju vara så att man överdriver den faktiska skillnaden, därför att med ett krig som fortsätter i Syrien så kommer det inte bli någon återskickning av de som har temporära uppehållstillstånd, utan de kommer ju få det förnyat. Och så kommer det att rulla på, och så kommer det inte vara någon större skillnad. Därmed då så borde egentligen förutsättningarna i praktiken vara goda. Men det är klart att det skapar ju olika typer av mentala bilder, så att det är någonting som gör det svårare och inte enklare. Och då är det den här dilemmana som finns i migrationspolitiken, att i ett Europa som har, så att säga, bara har tillfälliga uppehållstillstånd, så har man ett land som har permanenta uppehållstillstånd, ja, då kan man vara säker på att det ökar då attraktionskraften och antalet människor som söker asyl just i Sverige. Och det är det som regeringen har haft som motiv att införa det här. Att det är lite av ett dilemma här, men för integrationspolitiken så innebär det större och inte mindre utmaningar. Ja, för att tillägga så har vi ju en HCR, FNs flykting, som har till ansvar att se till att förlänga konventionen för så att flyktingarna får skydd. Och en av deras tre lösningar som man ser på flyktingskap, det är ju återvändande. Så på det sättet är det ju inte främmande att länder ger skydd tillfälligt under en viss period i förhoppning om att en konflikt slutar. Och det är ju bara Sverige egentligen som sedan 2013 införde det här med permanent uppehållstillstånd för syriska flyktingar. De flesta andra EU-länder har ju tillfälliga skydd, och man kan också jämföra då med Balkankrigen i början av 90-talet. Där var det ju tillfälliga skydd som gällde i de flesta europeiska länder, och förutsättningen för att det ska ske är ju att konflikten som gäller flyktingar upphör, att man kan återvända och bygga upp landet igen. Och där måste man ju anpassa politiken utifrån de förutsättningarna. Om man inte tror att konflikten blir löst och att man kan återvända, så är ju inte det mest effektiva eller bästa sättet för individerna att leva i ovisshet. Man vet inte riktigt, ska man verkligen investera i och lära sig ett nytt språk om man inte har någon nytta av det? Ska man hellre försöka inrikta sig på att förbereda sig för ett återvändande? Det är ju de frågorna som kommer att uppstå också i det här fallet, att Syrien får en osäker tillvaro, att man inte vet att man kan stanna kvar under en längre period. Och det finns en studie, eller flera studier egentligen, som tittar just på Balkankriget. Hur såg det ut i de nordiska länderna? Sverige var ganska snabbt ute och gav permanenta uppehållstillstånd, och också förhoppningen om att snabbt få medborgarskap i Sverige. Och detta gjorde ju inte att alla till varje pris ville stanna kvar i Sverige, utan det skapade ju också en förvissning om att jag kan lämna Sverige och undersöka möjligheten att återvända till Bosnien till exempel och bygga mitt liv där igen. Så att det skapade ju också då förutsättningar just för cirkulär migration, att man både har en inkomst och ett liv i Sverige och i kanske Kosovo eller Bosnien eller Serbien eller Kroatien. Och man behöver ju titta på de erfarenheterna i olika europeiska länder också, med tillfälliga kontra permanenta tillstånd. Det finns ju för- och nackdelar. Det finns liksom ingen modell egentligen som är helt perfekt. För de flesta människor vill ju egentligen flytta tillbaka. Flyktingar har ju inte liksom valt att lämna sina hemländer, så de flesta flyktingar vill ju återvända.
fler frågor från publiken. Annars passar jag på att fråga. Vi har en fråga här framme. Jag heter Lale och har jobbat här på Integrationscentrum i flera år. Jag har två frågor. Jag skulle gärna vilja veta om du vill berätta mer om detta som du nämnde förut, medborgarskapspremien. För jag tycker att det låter så intressant och jag vet inte så mycket om det. Och sen min nästa fråga är om ni vill berätta lite om ni tror att det finns skillnader på hur läget är idag jämfört med 90-talet när det kom en stor flyktinggrupp då också. Hur ser utgångspunkten ut, dels för de som kommer men också för landet, för Sverige, för samhället? Börja med den första frågan då. Jag kan säga någonting om den. Och där kan man konstatera att när vi fick den stora flyktingvågorna från inte minst Balkan men också från Somalia början på 90-talet, då inträffade de samtidigt som proppen gick ur arbetsmarknaden. Och de offentliga finanserna var ju i djup kris. Och det tog ju många år innan sysselsättningen gick upp, och det var egentligen först 1999 som de här migranterna som kom utifrån Europa liksom kom tillbaks på arbetsmarknaden. Jag skulle säga att visserligen är det ett större antal som har kommit under 2000-talet, och då är det inte bara förra året, utan det är ju en mycket kraftig ström också från Irak under 2006, 2007, 2008. I den meningen är utmaningen större, men förutsättningarna att hantera det är bättre, både därför att det är en mycket bättre situation på arbetsmarknaden och det är bättre ordning på de offentliga finanserna, såväl på nationell nivå som kommunal nivå. Pensumet är större, men möjligheten är bättre. Ja, vad gäller medborgarskap så har vi gjort två studier kring detta där vi jämför de nordiska länderna. Dels vilka som söker medborgarskap och vill naturaliseras, och dels filosofin bakom medborgarskapspolitiken som skiljer sig åt mellan de nordiska länderna. Och Sverige är ju mest liberalt, där man ser medborgarskapet som ett medel egentligen i integration. Blir man medborgare så har man också lättare för att integreras, och att det liksom hjälper till på vägen. Medan i Danmark då, som är mest restriktivt, där ser man mer medborgarskapet som en belöning på att man är integrerad. Så först integration, sen medborgarskap. I Sverige är det då lite annorlunda, att man kan använda också medborgarskapet som en morot på det sättet, att det uppmuntrar till integration. Och det är lite det som vi ser i den här studien, att de personer som blir medborgare är i viss utsträckning redan integrerade och har jobb i större utsträckning. I Sverige är det också viktigt med dubbelt medborgarskap. Det här är också någonting som är attraktivt just för cirkulär migration, att man kanske inte i alla lägen vill säga upp sitt gamla medborgarskap i sitt hemland för att man har känslomässiga band. Men det kan ju också vara ägarskap, att man kanske har en bostad kvar. Man vill inte tappa rättigheterna som man hade i sitt gamla hemland. Så medborgarskapet är en väldigt viktig del, också symboliskt, för att bli medborgare. Nu har vi ju infört det här med medborgarskapsceremonier, lite i stil med USA och Frankrike, att det ska liksom ha en större tyngd än bara ett papper, eller att man får ett svenskt pass. Och det kan ju vara positivt. Man ska inte underskatta symbolvärdet i de här frågorna, men samtidigt så är det ju väldigt viktigt då att man har en inkomst och att man är ekonomiskt integrerad. Och sen så den politiska integrationen ser väldigt olika ut i olika europeiska länder. I många sydeuropeiska länder får man ju vänta mycket längre tid än i Sverige på att ens få söka och bli medborgare. Och i Schweiz är det ju väldigt svårt. Så att det är ju stora skillnader. Jag är lite intresserad. Nu får jag skrika. Nej, nu kommer jag tillbaka här.
Den är lite linnig. Jag tänkte på det här med arbetsmarknaden, att ni var inne på just hur det ser ut med arbetsmarknaden och i koppling till vad vi ser nu med politiken och diskursen i samhället kring att det är en, ja, Sverige befinner sig i en katastrofläge, har vi ju sett rubriker kring, med sån stor invandring. Och i kölvattnet av det har vi också hört många förslag om att sänka trösklarna till arbetsmarknaden när man pratar om låglönejobb. Är det en väg att gå? Är jag intresserad av att veta. Säkert flera, men man undrar liksom att finns det studier på det som visar att det också sänker trösklarna in till arbetsmarknaden? Vill du svara? Ja, när man hör på de ekonomer som har uttalat sig och som även har förordat att liksom sänka ingångslöner på olika sätt, så är det ju att man har funnit effekter på sysselsättningen. Men det är inget liksom enkla samband, så att det är svårt att tro att man kan få några jättestora effekter av det. I alla fall om man lyssnar på då ordförande i Finanspolitiska rådet med flera. Och det finns ju också exempel på att det här med att ha höga lägstalöner kan vara sysselsättningsbefrämjande, därför att det ger en fördel av att ha en vit anställning. Och att det blir attraktivt att arbeta om man har, liksom, kan komma in på en hygglig lön. Så att och sen kan man säga att den svenska arbetsmarknadsmodellen, den är ju annorlunda jämfört med vad vi har i övriga Europa. Där i övriga Europa har man ju ofta lagstiftade minimilöner som man inte kan komma under. Vi har ju kollektivavtalade löner. Så det är ju arbetsmarknadens parter som bestämmer över lönesättningen. Det kan också ge särskilda möjligheter att man faktiskt förhandlar om särskilda ingångslöner. Som kan vara anpassade till den situation som vi har nu. Så kan man undvika de negativa effekter som skulle komma om man fick en generell lönesänkning för hela arbetsmarknaden. Så att det är klart att lönerna kan inte vara oväsentliga. Men det finns ju också andra sätt. Och Christoph pratade bland annat om det här att man kan gå in med lönesubventioner. Det är ett sätt att sänka kostnaden för arbetsgivaren. Det som har varit lite bekymmersamt är att man har ju haft den typen av väldigt kraftiga subventioner och ändå inte fått någon större utväxling av det. Så här krävs det ju mycket. Men jag skulle också vilja påstå att bara om man får har man en framgångsrik makroekonomisk politik så att det liksom hjulen snurrar i ekonomin ändå, ja, då kommer ju det genereras nya jobb under alla omständigheter. Och sen handlar det om att försöka då anpassa kunnandet, yrkeskunnandet med olika typer av insatser så att de som kommit nyligen hit till Sverige kan ta de jobb som genereras. Och då är det klart att det sker en strukturell förändring så att vi har en förskjutning mot att det blir mer och mer högkvalificerade jobb. Men det saknas ju inte jobb som inte behöver universitetsutbildning, och vi har ju en åldrande befolkning. Vi kommer att ha vård- och omsorgsjobb i stor utsträckning som behöver besättas av sådana som kanske inte alltid har universitetsutbildning. Och det finns annan servicenäring som också har växt kraftigt. Så att det är klart att jag tror att den här makroekonomiska politiken, erfarenheterna av 90-talet, är jätteviktigt också för de här så att säga, svagare grupperna på arbetsmarknaden. De kommer till arbetsmarknaden senast. Du vill också bara en liten kommentar till det. Oftast när politiker får den frågan som du ställer precis, så handlar det väldigt mycket om hur samhället ska hjälpa nysvenskar att skaffa jobb. Mm. Hur samhället ska hjälpa nyanlända att skaffa jobb. Mm. Och jag tror att ibland får man vända lite på diskussioner också. Mm. Hur kan de nyanlända utveckla Sverige i form av näringslivet, arbetsmarknaden etc. etc. Så jag tror att vi ibland har lite fel fokus i den frågan. Och ett litet exempel på det tycker jag är att nu när regeringen har tagit fram incitament till stora företag som tar in praktikanter och så vidare.
Det tycker jag är lite sätt att fuska med jobbet, på grund av att jag tror att man måste även se individerna. Mm. Inte bara ta in 100 personer för att det blir bra, och liksom det är bra för goodwill och nu kan vara. Vi måste även se vad individen kan tillföra oss och vårt näringsjobb och arbetsmarknad. Så att jag tror man behöver vända diskussionen lite. En kort kommentar. Ja, därmed är klockan 12 och jag vet att många har bråttom iväg till jobbet. Jag skulle vilja tacka alla våra fantastiska föreläsare idag. Att man ska tänka lite på badrättssäsongen. Så det här är vårt bidrag till er inför badrättssäsongen. Varsågoda. Tack så mycket. Håll gärna utkik efter vår nästa seminarium, som kommer att handla om Afghanistan som en av våra stora flyktingländer. Vi vet inte exakt datum, men håll utkik gärna på både på hemsidan och på Facebook-sidan. Tack så mycket för idag.